Goddå. Nu är det lämmeldags igen. En arg lämmel. Väldigt arg. Eller rädd. Ja. Jättearg. Helt galen. Tror jag trampade på den först. Jag trodde den hade satt fast först, men det verkar som den inte sitter fast ändå. Här är vi kumma ett nå. I södra. Jag fiskar på nedre sträckan här idag. Lite mulet idag, regnat. Och arga lämnar. Men väldigt dåligt med fisk. Det är ett uselt år, måste jag säga. Jag har fått mycket här, men ingen fin öring alls. Jag har haft en del på, men jag har sett väldigt många. Men de är jättekräsna i år. Det är lite tråkigt. Det finns desto fler av de här rackarna. De är fina i dem. De är arga. De är väldigt arga. Jag ska lämna dig i fred nu. Hej så länge.